Det är så bra. Åh, vad underbart. Klappa händerna, Erik. Bravo. Det finns ju flera olika skivor till den här också, så jag är lite synd på det plast över det här målet. Farsan hade hela sitt liv önskat sig positiv. För det gick ju alltid positivhållare på marknaden här nere tidigare då.